Inslaget presenteras av Ugn 18, en lunchrestaurang på Stallbacka med passion för bra råvaror. Så där, hur summerar vi de här 90 minuterna tycker du, Jonas? Ja, första halvlek så känner vi lite för passiva, vi kom lite långt ner. De kunde rulla bollen, ja, vända sidan nästan hela tiden. Och gjorde jobbet för så fick de väl mål på hörnan. Det såg lite billigt ut, men ja, andra halvlek så blev det ju betydligt bättre. Vi kom högre upp i banan, kunde vinna boll lite högre upp också. Och de kunde inte spela bollen på våran planhalva på samma sätt som de gjorde i första halvlek. Mm. Så betydligt bättre i andra, men alldeles för passiva i första halvlek. Och sen när vi väl kommer igång där, det känns som att vi har svårt att komma till de här riktigt farliga lägena. Mm. Jag håller med där. Vi saknas något i sista tredjedelen då, tyvärr. Mm. Ja. Hur är det, vad sa ni, i halvtid då? I och med att ni kom upp mer liksom i bana, så mötte de lite bättre och såna här grejer. Vad sa ni? Nej, men vi, som vi var inne på, att försöka stanna deras uppspel tidigare i banan. Komma, försöka hitta pressen vid halvplanen och sen vinna boll därifrån. Ja. Vilket vi gjorde i andra, betydligt mer. Ja. Och sen obligatoriska frågan, hur var det att spela inför tomma läktare på hemmaplan? Ja, det är ju tråkigt såklart. Det är ju en extra boost när publiken är med såklart. Men vi får, det är sån tid vi lever i nu som får man bara acceptera. Men jag hoppas det är många som köper matchen i alla fall så kan kolla hemifrån. Ja. Vi går vidare till helgens bravader där, så önskar vi stort lycka till då. Tusen tack. Tack för att du tog dig tid. Ja, tack. Så det är från en Jonas till en annan. Stort grattis till 1-0-seger för er. Mm, tack så mycket. Vad har du att säga om era 90 minuter här? Ja, jag tycker ett klart fall framåt mot premiärmatchen som var lite mer nervig och så här och fick inte igång riktigt det spel som vi kan önska. Sen kanske Trollhättan lämnade över initiativet ganska tidigt till oss. Och vi fick bygga på och nöta och ha tålamod för att skapa målchanser första halvtimmen. Vi får ju mål på en fast situation och sen så i andra halvlek så visste vi att de kommer förr eller senare och öppna sig för att kunna skapa målchanser själva och gå framåt lite mer än med de spelarna de gjorde i första. Och då hade vi ju ganska så stora ytor och vi kan väl tycka att man på de lägena vi ska göra något mål till och stänga matchen tidigare. Nu blev det nära vända in i det sista och de är ju välorganiserade så men det känns som sett i chanser och spelet så tycker jag ändå det är rättvist att vi vinner. Ja, är det någonting du vill lyfta fram från FCTs sida som du tyckte de är ju duktiga, de vet ju vad de ska jobba på. Jag såg ju dem mot Linköping då, den matchen där de gjorde en heroisk insats tycker jag mot ett väldigt, väldigt bra fotbollslag som egentligen har rustat för att redan vara superettanlag. Och sen är de ju, de har ju några duktiga spelare här som är farliga när de kan ställa om på oss. Och det visste vi om att vi får inte göra felpass och misstag i fel ytor så att säga framför vår backlinje och mitt på egen planhalva. Om man spelar för mycket sidled där man tappar bollen så kan det gå snabbt. Så att det var vi förberedda på, men jag tycker vi jobbar och sliter och står upp väldigt bra och rent konditionsmässigt så känns vi oerhört stark. Mm. Precis som du en gång på 90-talet. Ja, så starka är de inte, men de är nästan där. Ja. Stort tack och lycka till framöver. Tack så mycket, detsamma till er. Tack.